Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi fortsätta en serie som har varit extremt populär på min kanal, och det är att testa bästsäljare ifrån en hemsida. Och idag ska vi inte göra någonting mindre än att testa bästsäljare ifrån Kix. Jag har tidigare gjort bland annat Lookfantastic och Lyko, och idag är det alltså Kix. Vi ska bland annat testa en liten Morphe-palett. Jag har flera grejer ifrån It Cosmetics. Jag har lite Smashbox, lite YSL, jag har lite Dior, jag har lite andra budgetalternativ. We have plenty. Så som den här serien är upplagd då, så går jag in på sidorna, går in på varje kategori och köper något ifrån bästsäljarsorteringen. Och då brukar jag försöka välja någonting bland de första sex. Och kravet är ju givetvis att jag inte ska ha testat dem tidigare då. Så låt oss börja helt enkelt. Det första, vet du vad? Det första vi ska göra är bryn. Och det här är Bare Minerals Strength and Length Serum Infused Brow Gel. Och jag har den här i färgen Coffee, som jag tror kommer att bli mycket bra på mig. Den är super super fin. Så det här ska jag alltså vara en serum infused. Och den här var så högt på bryn. Ja, på brynkategorin. Jag tror att den till och med var på första plats. Själva applikatorn är som en liten borste, alltså den är inte rund på samma sätt, utan det ser ut som en hårborste liksom, en litet format. Och jag behöver givetvis min lilla handy dandy spegel som jag ska plocka fram. Färgen ser ut som att den skulle kunna vara helt ok och bra. Låt oss göra. Oh, jag gillar verkligen borsthuvudet. Det är verkligen som en hårborste liksom. Att det är som piggarna bara på ena sidan. Och ganska hårda piggar, så att de sitter där de ska. Färgen är helt klart mörk. Den är lite klumpig, eller vad man ska säga, så den är lite... Det blir mycket färg helt enkelt. Jag fortsätter på den ena, ska jag låta den kallna lite. Eller kallna, stelna lite. Jättefint format. Jag tror att det är många som skulle tycka om den här varianten också. Just att de vårdar brynen lite dagtid också. Jag vet att det är många som brukar fråga om vad man ska göra för att få fylliga bryn. Obviously frågar man ju ofta mig för att jag har det, men jag har liksom det naturligt. Jag har liksom inte gjort någonting för att få dem så här bushy. Men roligt, supertrevligt. Älskade verkligen applikatorn. Jag vet att de här lanserades relativt nyligen, kanske i slutet av förra året. Jag brukar få en del PR ifrån, ska vi se, jag har fått lite på huden här bara, ifrån Bare Minerals, men de här har jag inte fått. Spännande hörni, super super spännande. Vi ska se hur den känns efter en liten stund. Jag måste låta den torka ner när jag säger någonting. Älskade applikatorn. Jag undrar ifall det finns en genomskinlig, för jag älskar genomskinliga bryngeléer. Så det får vi se. Men första intrycket, mycket bra. Mina bryn ser bra och fylliga ut, och I like it. Jag tar på mig min ögonskuggsbas, det är P. Louise eyeshadow base, som jag alltid gör. Och sen går vi vidare med ögonskuggan. Nu ska vi gå till ögonskuggan då. Det här är alltså ifrån Morphe, som numera finns på Kix. Och det här är deras, tror jag, sista släpp. 35S Sweet Oasis. Och det var faktiskt flera stycken Morphe-paletter som var på toppen. Men den här var en av de senaste släppen, och den var i topp 3. Alltså kolla för den. Så jag tänkte att den här väljer jag givetvis. För det här... Oh my god! Alltså jag älskar det här. Och därför jag tog en riktig färgklick på... min tröja denna dag, eller det är faktiskt en klänning, men som tröja. Oh my god, alltså den är så himla fin. Alltså Morphe, jag förstår att de är högt upp eftersom de nyligen har lanserats på Kix, så att det är många som är intresserade. Men den här är så himla fin, verkligen. Och jag älskar stora paletter. Jag börjar med en flärpensel, det här är Eyeshader Brush 305, och packar på en skugga med. Och jag tror att vi kör någon av de här lite turkosa på uppsidan utav den kanske. Den här som är här, och den heter Infinity Pool. Och den ska jag nu applicera med denna. Och det gör jag då i yttre delen utav ögat. Åh, det är inte så ofta så här färgglada paletter är uppe i en bästsäljare. Så jag är onekligen löjligt nöjd. Jag älskar ju färgglad ögonskugga. Jag tycker att alla borde ha färgglad ögonskugga. Den här är så himla pigmenterad. Oh, I'm excited! Den här penseln är också för övrigt jättetrevlig. Flare lanserade ju förra året på Kix. Så jag funderade först på om jag skulle ta en hel uppsättning penslar. Då som för i den här videon liksom. Trots att jag inte gjort det på alla videor. Men alltså jag har redan så mycket penslar. Men jag tänker att jag kan försöka använda i alla fall lite flare.
penslar. En del är smutsiga och sådär tyvärr, så jag kan inte använda det hela ansiktet, men I can check a little bit. Alltså gud, den här är så himla fin. I love the color. Det är ingen som helst fläckighet och ingenting. Det har ramlat ner lite grann, det gör ingenting. Jag gör ögonen först. Jag tar återigen en flare. Det här är 301. Deras tapered blending. Och blända kanten lite grann. Och oh my god. Alltså jag älskar trikås. Ögonskugga. Det borde alla ha, eller hur? It's beautiful. Simply beautiful. De här bländar så himla enkelt också. Jag är lite chockad, för de senaste Morphe-paletterna som jag har testat har inte varit superbra. Men alltså kanske inte superdåliga, men inte superbra. Och en turkosformula är definitivt på det svårare spektrumet, skulle jag säga. Jag skulle gissa att lila, framförallt mörkare lila, turkosa och röda är de skuggorna som jag tycker överlag att folk har svårast att formulera riktigt bra ögonskuggor, alltså. I like it. Vi kör en lite ljusare turkos lite över den här. Jag tror att jag tar den här som heter Sail Away. Det är precis i samma ton, den är bara lite ljusare. Slår av lite utav penseln och går in med Sail Away. Precis över den här då. Och det är bara för att jag ska få en mer gradient uppåt liksom. Jag vill också verkligen poängtera att jag har väldigt mycket eksem på mina ögon just nu. Jag har inte smink så mycket på dagarna just nu på grund av mina eksem. Därav att ni inte kommer få något wear test i den här videon. Utan jag kommer behöva tvätta av sminket direkt efter att jag filmat. Men jag vill fortfarande filma för er. Men de sitter jättefint uppe på eksemen. Även om jag ser att det är jättelite fläckigt precis på den mest eksemiga delen på den här. Men jag blamar inte det på den. De här två matta, superfina. Det här var alltså Infinity Pool och Sail Away. Nu är frågan, nu tar jag först en till, nu ska jag ta en skimrig. Jag tror att jag tar den här som är här. Och den heter Coastline Cruise. Och jag tror att jag faktiskt tar den med fingret. Jag tar den lite med, och lägger den mitt på precis den här kanten, eller vad man ska säga, ungefär där jag slutade. Oj, oj, oj. Jag tänker att, oj, oj, oj. Jag tänker att jag ska använda rosa under ögat sen. Jag kommer göra min bas och så först. Vet ni vad den här formulan påminner mig om? Det här påminner mig om den första formulan på Jaclyn Hill-paletten. Och det är ju en sinnessjuk formula. Den här är jättefina. Den här skimren är liksom magisk. Jag trycker bara på den här nu. Fördelen med korta naglar, hörni. Jag kan knappt vänta tills att jag ska bygga naglar igen, men holy shit, sis, vilken fin färg. Den här färgen är verkligen fenomenalt fin, alltså. På insidan längst in så kommer jag faktiskt lägga en rosa. Jag ska göra det med en pensel för att jag vill vara mycket mer precis än mitt finger kan vara. Och jag tror, vet ni vad? Jag tror inte jag tar något jätterosa, men jag ska ha jätterosa under ögonen sen. Jag tar Just Us 2 som är den här typ, det är en ljus peach eller en ljus rosa i den här lite mer skimriga formulan. Så jag tar den på en pensel, det här är faktiskt en concealerpensel ifrån Makeup Store 403. Som jag älskar och lägger här längst in. Den här peachiga kommer vara jättefin till det turkosa. Och det kommer matcha det rosa under ögat sen. Riktigt bra. Gud vilken fin. Oh my god. Okej, det är jävlar vad den här paletten var fin. Det kan jag säga redan nu. Jag rekommenderar den starkt. Speciellt för att ha en så här stor palett. De är verkligen fina. Jag tycker också att det faktiskt är en väldigt trevlig mix utav skuggor. I love it, I really really do. Jag köpte inga lösögonfransar för att det fanns inget på hela första sidan och lite till som jag inte hade testat någon gång. Så jag går bara att ta på mig ett par fransar. Och sen som sagt, ögonskuggan är inte riktigt färdig. För jag kommer visa er vilka rosa jag väljer när vi kommer så långt. Men falloutten, typ non-existent. Alltså det är väldigt lite och jag har inte varit ett dugg försiktig. Så jättefint, de här bländade jättefint, det sitter jättebra. Så fransar, basen, sen gör vi klart ögonen. Så, nu har jag tagit på mig ett par lösögonfransar. Jag tog ett par från Duff Lashes, det är i stylen Monroe. Som är, de
är superfina. Nu fortsätter vi med det här då. Jag kommer tillbaka till ögonskuggan sen så vi kan prata om det lite mer. Men alltså jag är verkligen, verkligen imponerad so far. Nu ska vi gå vidare i alla fall till basen. Och det första är en primer och det är ifrån Smashbox. Smashbox gör ju min all time favorit primer om ni inte visste det. Och det är Primerizer. Och det är ju en så bra. Och det här är alltså deras Vitamin Glow Primer. Den har vitamin B, C och E. Och den här ska tydligen vara helt galet bra. Jag har läst recensioner på den här så många gånger. Det här är alltså inte fullstorleken utan det här är som en liten resestorlek. Den är på, vi ska se så att jag säger, 13 ml. Så att det är liksom inte ens en halv size, bara så att ni vet det. Men jag har ju så extremt mycket smink så jag känner inte att jag behövde köpa en full size innan jag vet att jag tycker om den. Men låt oss testa den. Helt enkelt. Jag älskar ju primers. Alltså jag gör verkligen det. Jag tycker det är trevligt. Oh! Den var mycket lättare konsistens än vad jag trodde. Luktar ganska starkt utav citrus. Så om du inte gillar doft i smink etc. så kommer det nog att vara ett litet problem. För den doftar ganska starkt utav citrus just. Jag vet att många tycker om det. Men bara en liten heads up. Den luktar dock supergott. Den är väldigt, väldigt lik konsistensen som Primerizer som är min favorit. Oj, vilket härligt glow. Superfin lyster av den. Wow. Det finns ju inte så jättemycket att säga om en primer. Förutom att jag tycker verkligen om konsistensen. Den är inte alls silikonig. Jag vet inte om den ska vara silikonfri. Jag kommer inte ihåg. Jag läste ju såklart på lite mer om den här när jag köpte den. Men det har man ju hunnit glömma bort. Refreshing Water Gel Primer. Verkligen. B och C och E-vitamin. Väcker skin och får ett healthy glow. Det tycker jag precis att vi har fått. Funkar för alla skin types. Det kan jag också gissa att den funkar. Den är inte tjock eller fet eller olje på något vis. Så att jag tror att en oljehudtyp kan ha den. Och jag som är torr känner ändå att den är skön liksom. Spännande. Jättekul att testa den med, men som sagt jag kan inte säga så jättemycket om en primer förutom att den kändes jättebra. Jag kommer definitivt att testa allt det här mer såklart, så håll utkik. Basprodukten som vi ska testa är någonting som ni också har bett om väldigt länge faktiskt. Det här är It Cosmetics CC Plus Illumination. Jag skulle ha tagit fram, jag har originalet av den här, alltså inte CC Plus Illumination utan bara CC Plus. Jag tycker om den, jag älskar den inte. Så ja, jag chansade helt på färgen, jag har ingen aning. Det kan nog bli bra, kanske lite mörk, kanske lite ljus, we will see. Men det här är alltså i färgen Fair Light och jag tror också, jag tror att jag valde samma färg som jag har i den vanliga It Cosmetics krämen. Men det här ska alltså vara en mer återfuktande och glowig variant utav den. Så egentligen tror jag att det är den här som jag skulle tycka om mest utav dem. Så den tänker jag att vi ska testa. Ni får ju som sagt tyvärr inget wear test idag. Jag kan inte alltid göra ett wear test. Plus att som sagt mina eksem är väldigt utblossade just nu. Så jag kan inte ha smink på mig hela dagarna tyvärr. Jag kommer att applicera den med en svamp. Det här är makeup som svamp. Jag har bara använt den här till ögonskuggsbasen tidigare. Det här är ju min favoritsvamp. Finns också på Kix. Om ni ska handla, jag lämnar alla länkar här nere för till reklamlänkar om det är så att ni är sugna. Färgen ser kanske på gränsen lite mörk ut men jag tror vi kan make it work. Nej men det kan nog bli bra tror jag. Jag tror också att concealern som jag har är lite åt det mörkare hållet. Jag placerar lite så här först. Jag gillar att lägga här vid näsan och så låter jag det ligga kvar. Precis som originalet så doftar den här också väldigt starkt utav, ja men citrus liksom. Mer apelsin än citron men citrus. Jag börjar dutta här när jag pratar. Den är också ganska tjock i konsistensen. Det här är ju en CC cream så att det här är en fulltäckt, lite mörk, ingen katastrofmörk, det här kommer liksom jämna ut sig men den är lite mörk. Bara för preferens om det är så att ni pratar färg och så. Men en CC cream har ju alltså då massa andra fördelar än bara täckning. Den har solskydd i sig. Kom ihåg att man inte använder tillräckligt mycket för att få ett fullvärdigt skydd. Men det är ett tillräckligt, alltså det är ett roligt, eller vad ska man säga, det är ett bra tillskott. Den har verkligen mycket glow i sig. Oj. Jättestor skillnad, alltså originalet är liksom inte matt. Men den här har glow, glow liksom. Ni ser kanske så här att den är lite, lite mörk. Men som sagt, jag har ganska högt och så här. Så jag drar bara ner, jag tar lite till här.
och dra ner den lite, lite grann bara. Så kommer det säkerligen att vara bra. Jag är ju som mitt absolut ljusaste nu, och det är jag ju typ bara mellan november och februari kanske. Så att snart så kommer ju solen förhoppningsvis lite igen. Annars så känns den väldigt mycket som originalet, om ni har testat den, och om ni inte har det så ska jag inte bara jämföra med den. Men den är tjock i konsistensen. Den har väldigt hög täckning om man vill ha det. Jag bygger upp den nu till en hög medium kanske. Men om man gillar mer täckning så vet jag av erfarenhet att de här går absolut till full täckning om man vill ha det så. Hur känns mina bryn? Oh! De känns jättebra och de ser bra ut. Åh, älskar att testa bästsäljare. Det blir så ofta såna hits alltså. Såna! Nej, men det blir ofta så himla hit. Eftersom det är så många som oftast har testat dem liksom. Sen är det inte alltid så såklart. I de andra videorna med Lyko och Look Fantastic så var det absolut inte bara hits. Men mostly hits. Den här är så himla fin. Jag förstår dock inte riktigt hur den här kan heta Fairlight om jag ska vara ärlig. Det här är mer... Ja, ah, jag vet inte riktigt hur mycket, vad heter det? Jag vet att nästa concealer inte har så jättemycket täckning, så jag drar bara upp den här lite grann. Nej, men det ser fint ut. Jag fick höra av några av mina vänner framförallt, men jag läste här innan, att den här skulle vara glittrig typ. Alltså att den här skulle vara... Ja, men glitterkorn, jag ser inga som helst, ja, kanske. Lite gud vilken hårig haka jag har. Oh my god. Kanske lite om jag tittar extremt noga. Den har ju helt klart ljusa partiklar eller vad man ska säga som gör att den ska se glowig ut. Den är liksom inte oljig glowig utan den är skimrig glowig. Och det kan jag ju förstå att det är många som tycker illa om, men... Jag tror att det handlar om vad man har alltså förväntningar på produkten, och det här är ju en extremt populär produkt. Ska bara dra ner den lite så att det inte ser för roligt ut. Men kolla lysten, okej. Jag tycker den ser jättefin ut. Jag ska zooma in lite grann så ska ni få se hur huden ser ut lite närmare. Och då blir det också, när lamporna är så här nära så ser min hud så himla flawless ut. Så ni får komma lite närmare. Och med lite närmare så vet ni att det alltid är mycket närmare. Jag har redan tittat mig själv i spegeln så jag hoppas att den håller fokus för er. Så här ser den alltså ut. Ni ser ju vilket extremt lyster det är. Supervin lyster. Oj, nu dreglar jag lite här. Spotta lite. Alltså, så himla fin. Kolla den här ögonskuggan. Det är det här jag menar med att jag har lite eksemigt på locken och det syns, men... It's just life, man. Men alltså, shit vad fin. Kolla vilken lyster. I love it. Men ni ser också att färgen är lite mörk på mig. Så himla fin. Det ska bli kul att se när allting är på hur basen ser ut, men så himla fin. Jag har väldigt mycket It Cosmetics bas. It Cosmetics är exklusivt på Kicks kanske. Kan det vara så? Och då är det inte så konstigt om märket är omtyckt liksom. Concealern är i alla fall Touche Éclat ifrån YSL. Och den här var... andra i bästsäljande listan liksom, alltså den andra, det var något före som jag redan hade testat. Och jag kom på att jag hade den här kvar ifrån adventskalendern från YSL. Så att, den här har jag inte köpt just den här videon, men det var ju passande eftersom jag ändå hade den hemma. Och det här är alltså den världsberömda Touche Éclat. Jag har testat den mer fulltäckande varianten, men inte den här. Oh, vad fort det kom ut. Det här är i färgen 2. Oh, jag trodde den skulle vara mörkare. Vad glad jag är, då kommer jag, om jag tycker om den så kommer jag kunna använda den. Jag var rädd att den skulle vara lite för mörk hela tiden eftersom det är nummer 2. Men det här är ju alltså då, för er som inte vet, en riktig kultklassiker. Jag kanske har testat den vid något tillfälle för länge sedan liksom, för den här har funnits, det här är som sagt en riktig kultklassiker. Men jag har aldrig ägt den själv. Och det här är mer en uppljusande highlighterpenna. Eller en sån här som är bra, ni vet, om man ska bara ljusa upp liksom och ha lågtäckning. En superhögtäckande produkt. Det är liksom inte tänkt så. Här kommer inte ut någonting mer. Nu är det slut. Gud, det kommer inte ut någonting mer. Kanske är som en liten luftbubbla, tänker jag. Nej. Nu. Så jag lägger såklart då lite för att highlighta, det var det jag skulle säga. Att det här är mer utav en
highlight sin pen. Färgen ser jättebra ut, i alla fall till den här foundationen då som är på unset för mörk för mig. Men jag tror definitivt att den skulle funka även vanligt. Gud vad fort den bländade ut. Och till den här som en dröm. Till den här lystriga basen. Men alltså det är så många som bara använder den här i alla fall. Bara den här som bas, smink och ingenting annat. Oj, vad fin. Oj, vad fina underögon. Och gud, perfekt färg för mig. Den blandar ut så himla fort. Mina underögon ser flawless ut. Holy shit sis. Jag har ett eksemskov här också precis, men om vi tittar här, så himla fin. Och bländade ut på noll och ingenting. Jag är imponerad, jag trodde liksom inte att det här är en sån här produkt som hade hållit i alla dessa år, utan att det liksom, saker har kommit och gått liksom och blivit bättre än den här. För den här har ju liksom funnits, I don't know, forever. Och den är så himla fin! Och vilken återfuktande. Till och med på mina eksem, så alltså jag har ett stort skov så här, tänk en centimeter gånger en centimeter typ. Och inte ens där så är det torrt typ. I love it. Det ska bli kul att se hur den sitter, eller liksom med allt annat och puder och så. Pudret vi ska testa är Bye Bye Pores ifrån It Cosmetics. Jag sa ju att det var mycket It Cosmetics, men det är inte jag som bestämmer. Jag försökte blanda upp det lite grann liksom. Men är det den som är i topp och jag inte har testat den, så försöker jag att köpa den. Det här är Bye Bye Pores Poreless Finish Airbrush Powder. Och den här är då i Translucent. För att den ska funka till alla. Jag vet inte om de har fler färger. Jag tänkte inte på det när jag beställde den, utan själva den som bästsäljaren var i Translucent, och den ser vit ut. Undrar om det är bra eller dåligt. Den har som ett matt sånt här. Den är inte jättestor. 6,8 gram är inte mycket för en som, alltså sånt här dyrt puder. De flesta pudrarna nu, ja, en liten pluff. De flesta puder nu för tiden, nu ska vi se om jag kommer in i den här jäveln. Det här är The Struggle, men jag har i alla fall inga naglar längre. Det brukar det ju vara åt fasen. Oh. Det är verkligen ett HD-puder, så i och för sig så kanske det är mer puder än vad man tror för att vikten. Men de flesta puder i den här prisklassen är större. Jag kommer använda min Beauty Blender någonting, jag kommer inte ihåg vad den här heter, men jag tycker jättemycket om den här. Här i så är det som en silly sponge typ, och det här är som en pudergrej. Jag tycker jättemycket om den här, nu ska vi se. Jag tar lite på puffen. Och så ska vi se. Bara blända ut så att man inte sätter det som är i rynkorna. Ska vi se, jag får nog hälla ut lite locket insåg jag. Så. Extremt matt puder. Jag kommer sätta framförallt min T-zon. Jag vill behålla lystern. Oj, vad fint puder alltså. Det är så fint som finmalet liksom. Jag skulle säga att det beter sig mer som ett HD-puder. Och många tycker då att man ska sätta det tunt, tunt, tunt med en liten borste, och jag förstår tanken, men jag själv och som makeupartist i alla år gillar att ta en mindre, alltså amount i en puff, jobba in det lite grann och trycka fast. Då får man fortfarande en liten, liten mängd liksom. Så att det inte blir kakigt. Jag blir inte vit av den, alltså att det slår upp som en. Och det brukar jag se ganska tidigt för att jag sitter ju så starka lampor. Och det upplever jag inte överhuvudtaget. Jag vill inte sätta för mycket puder för att jag har en så fantastiskt fin lystrig bas just nu. Men jag sätter lite här runt näsan och så, för att jag har ju en tendens att i hela ansiktet. Min bas är så himla fin just nu. Alltså det är den verkligen. Gud vad jag har börjat titta i viewfindern så här. Det brukar inte likt mig. Jag stör mig på mig själv. Så himla fin puder i alla fall. Det sitter jättefint. Alltså överlag så är inte HD-puder min grej riktigt. Jag tycker att de kan bli torra och väldigt matta väldigt fort. Men de här sitter jättefint. Hela min bas ser fantastiskt vacker ut. Så I love it. Jag vill ha ett varm setting spray bara för att det här ska smälta ihop. Sen ska vi göra ögonen. Och där har vi lite mer It Cosmetics. Det här är It Cosmetics Your Skin Much Better Setting Spray. Och den här hade fått så mycket recensioner. Ska vi se. Oh. Mm, luktar lite sommar. Mm,
Luktar fräscht men mycket. Helt okej spray. Lite. Inte så finmistad utan mer. Men jag gillar en ganska intensiv. Oh. Det är inga prickar i mitt ansikte. Och det är det viktigaste. Det är i alla fall inga som jag kan se. Nu ska vi se. Här har jag lagt sig lite grann i mina fina linjer. Jag ska bara trycka fast det lite. Oh. Alltså jag gillar verkligen min bas just nu. It looks pretty damn good. Vi ska göra klart ögonen innan vi fortsätter med basen, tänkte jag. Jag tar, det här är en hickat detailed crease. Och nu ska jag ta då några av de rosa. Jag tror att jag tar den här mörka rosan. Det här är eller fuchsia. Det här är Yacht Life. Och sen så kommer jag gå in med den här som heter Private Villa. Lite av Reveal Init. Och sen komma in med den där peachiga då. Så jag kör helt enkelt den här raden fast jag skippar ett steg för att jag har inte så mycket plats. Och så hoppas vi att det rosa och det turkosa blir fint ihop. Inte så mycket vill jag ha på penseln. Och så längst ut då. Åh, pigment. I love it. Holy shit hörni, det här pigmentet är galet. Morphe did this liksom. Alltså jag vet inte varför jag är chockad över att Morphe lyckas så bra, men det har varit så jävla. De hade ett sånt jävla uppskjut ett tag när Jaclyn Hill släppte sin. Jag vet att det är väldigt många människor som tycker om James Charles-paletten. Jag har älskat flera andra, typ brons, vad heter det, glamour brons, brons, den stora bronsen i alla fall, det är helt fenomenal. Och sen har det liksom varit lite hit, alltså lite missar i mitten utav hittarna. Åh, den här färgen kommer att bli dödlig. Sen tar jag lite utav den ljusare då matta på samma penseln och bländar den lite, eller in i den liksom. Så det blir en liten gradient på undersidan. Nyckeln med att sminka under ögonen, det tycker jag är att man tar väldigt, väldigt lite på en väldigt liten pensel. Skimret, jag kör med samma pensel. Revel in it. Revel in it är det nog förresten. Vet du vad? Åh, det går inte. Det skjuter upp med en fluffig pensel, det borde jag ha läst mig. Jag kör lite på fingret. Åh, ja, jag tar ett lite mindre finger. Jag vet inte varför jag tog det fetaste fingret på mina korvstumpar, men. Alltså, sjukt. Nu fick jag något i det jävla ögat. Shit, pommes. Samma pensel som sist då och går in med den här Just Us Two. Och kryper ihop dem hela vägen. Men alltså, wow. Morphe, you did this, girl. Jag älskar den rosa touchen till det turkosa. Jag gör verkligen det. I love it, I love it. Jag tar min mascara, just nu håller jag på med Pat McGrath. Deras Dark Star Mascara som jag älskar. Och lägger lite mascara. Inget tjockt lager, utan bara lite grön. I love it. Alltså jag är förälskad i ögonen. They are so nice. Älskar ögonskuggspaletten. Om ni gillar färgerna, spring och köp den. Alltså jag är frälst alltså. Kommer definitivt använda så himla mycket mer. Det är som sagt väldigt länge sedan som jag använde en så pass bra och trevlig turkos. I really love it. Vi ska vidare till basen och det första är, som var överst, är Beauty Act's Iconic Contour Kit. Och jag har testat så mycket från Beauty Act men inte contour kitet av den enkla anledningen att den har varit slut. Sedan den släpptes. Alltså jag har inte hunnit med någon gång. Och så här ser den alltså ut. Jag kommer använda. Jag tror den här. Och den här idag. Contour och bronzer. Men vi börjar med lite. Vi börjar med lite contour. Jag tar en pensel ifrån Make the Make. Den här är supertrevlig. Nu ska vi se. Och lägger bara. Jo då, lite. Contour. Men alltså jag älskar puderprodukterna ifrån Make the Make. Nej, ja det gör jag också i och för sig. Jag älskar det, de ifrån Beauty Act. De är jättehärliga verkligen. Alltså rougen och highlighterpaletten har jag använt dödligt mycket. Om ni följer mig på Instagram, which you should, då vet ni att jag har använt den så himla mycket. Jag lägger också lite grann. Nu ska vi se. Precis på näsan. Jag blev lite fläckig här, eller? Alltså jag satte ju inte basen här. Vänta, jag måste bara titta. Jag satte inte basen.
Och det märks lite. Basen i sig är ganska kladdig, men jag vill inte sätta den heller. Nej, men det är lugnt. Det gick att lösa jättefort, så jag ser inte det som ett problem. Hade man haft en mattare bas med lite puder och så, då hade det inte varit något konstigt. Men lite grann på näsan också. Gillar jag ha, så att jag inte ser så platt ut framför allt. Favorite bronzer brush, det här är ju Hiccups. Och så tar jag den bredvid då, lägger, oj vad pigmenterad, kolla. Oj, oj, det här kommer bli kaos fort. Jag lägger upp i pannan där vi kan släppa ut håret först. Jag ska bara lägga ut lite färg. Innan jag börjar blanda den. Oj, vad pigmenterade. Det är faktiskt inte jättebra, tycker jag. När saker är så pigmenterade. Nu kliar det här och jag vill inte förstöra sminket. Av den enkla anledningen. Att det är svårare att få saker jämna. Och fina och lättbländade och du vet så seamless liksom när saker är alldeles för pigmenterade. Det är därför det är det jag brukar säga skillnaden på typ ögonskuggor och bronzer och så. Att bronzer etc. ska vara väldigt mjukt. Men den här bländar trots att jag har en kladdig bas som inte är satt. Vilket måste funka för mig, för det är så jag brukar göra. Jag är för torr för att sätta allt med puder jämnt. Och att den är väldigt pigmenterad, så bländar den faktiskt otroligt, otroligt fint. Alltså det här, ni har ju sett här i real time. Alltså det här ser så himla bra ut ändå. So I think I like it. Alltså jag vill bara se den här delen som är som en highlighter, en matt sådan. Den hade nog funkat idag när jag är lite mörkare än vad jag brukar vara. Ni ser till exempel här på min hand, så ser ni att jag är liksom mörkare i ansiktet än vad jag är på händerna och så. När jag är mitt vanliga jag, alltså ljusaste jag, då hade inte den ljusaste funkat för att highlighta med. Det betyder inte att det finns ett användningsområde för det, men bara så att ni tänker på det. Om man är väldigt ljus. Men jag tyckte att den här var superfin. Jag hade dock önskemål att det här hade kunnat få vara... Jo, men det här kan få vara light medium. Och så finns det ju en lite mörkare medium deep, så hade det gärna fått funnits en fair då. För att komplettera min hudton. Men det finns nästan alltid något för mig, så jag ska inte... bråka om den. Vi kör highlighten först, och highlighten är ifrån Milani. Och det här är Milanis Afterglow Strobe Light 01. Och jag har några highlighters ifrån Milani som jag älskar. Men alla de är lite för mörka. Jag har inte testat den här varianten. Så det här är alltså Strobe Light 01. Den här är lite mer rosatonig, vilket kommer passa bra till ögonen, tänker jag. Jag tänker att vi kan ta, ja, den här håller jag på att testa nu så jag kan använda den. Det här är highlighting brush från Lyko. Åh, den är inte så ljus. Fan! Den ser ju skitljus ut. Och så är det ju 01, det finns ju liksom inget ljusare. Okej, de andra highlighterna jag har ifrån Milani är faktiskt finare än den här. Fan också. Jag har en som är lite fetare förpackning, alltså som är lite bredare än den här. Den är så fin. Den här är bara fin. Alltså den är så fin. Den här är bara fin. Alltså ni ser ju, jag får ju en lyster. Det blir ju fint. Men det blir inte som jag är van vid, ni vet. Bam, tjuka tjuka. Allt det där. Men fin alltså. Jo, men den är fin och den är ljus. Jag hade bara önskat lite mer bam. Om jag ska vara ärlig. I still like it though. Alltså den är som sagt fortfarande fin. Ska bara nu ta, jag brukar alltid gå över med svampen. Det är bara för att få mjuka upp alla kanter och se till att sminket inte sitter på ytan utan på i huden liksom, eller smält ner. Fin, men inte en full poängare. Jag tror att det här är det första kontokittet och den här får ett bra betyg. De är fina, jag skulle använda dem igen, kommer använda dem igen. Första intrycket är bara OK dock. Inte, I love it so much. Förstår ni? Det kanske ändras. Det är mitt första intryck. Men det är det på det listan. Den här däremot. Den här tror jag på. Det här är Max Factor, deras Cream Puff Blush i Alluring Rose. Och den här ser så satans, helvetes, satans fan fin ut. Usse jag svär. Jag tar en hicka pensel igen. Ja, titta. Vilket rouge. Oh my god. I love it. Jag visste det. Jag vet inte varför jag visste det. Men jag hade en sån magkänsla, ni vet. Ibland så kan jag bara titta på produkter och bara. Det här hörni.
This is what we've been waiting for. Och det här är ingen ny produkt. Den här har jag sett i mina kompisars handväskor eller du vet så här sminkväskor i flera år, långt innan jag var intresserad av smink som inte är så länge. Och oh my god, I love it. Perfekt också, lite så här bronsig, inte så tung, inte superpigmenterad. Mm, den här I love. Så basprodukterna, okej, love. Så det är kul. Jag sprider lite mer setting spray nu när vi har gjort allting i ansiktet. Nu vet jag att jag inte ska ha det här sminket hela dagen, men jag vill göra en liten till bild. Den luktar väldigt starkt. Jag undrar vad den luktar starkt utav. Det måste vara kokos eller? Jag har ju väldigt mycket problem med mina eksem nu, med mina allergier, med allting. Hela min kropp är i total uppror när det kommer till mina allergier. Så jag är liksom inte sjuk utan så här. Och sen så, vi sitter ändå i karantän just nu så det spelar ingen roll. Men bara så ni vet så är jag inte sjuk liksom. Men I'm just saying. När ni ser den här videon så är vi kanske inte i karantän längre, kan jag för övrigt berätta. Coconut fruit juice. Det är flera stycken coconutprodukter i den här. Så har ni svårt för coconut så kan ni springa. But I like it. I really do. Vi ska väl ha någonting mer. Jo, vi ska ha läppar. Och det här är typ det dyraste i hela haulen. För den här lilla. Och det här är inget mindre än Dior Addict Lip Glow. Och det här är i deras 004. Jag tog en lite varmare korallig. Alltså för det första. Oh my god. Det här är ju i alla fall som ett färgat läppbalsam. Och jag tog en korallig för att jag tror att det är den här som kommer. Alltså om jag gillar den så tror jag att den här typen av färg kommer jag använda mer än typ, alltså den rosigare varianten. Men den rosigare hade passat bättre till den här looken, förstår ni? Men det har inte jag bestämt då, men jag vill ju ha produkter som jag faktiskt kommer att använda sen, förstår ni? Kan inte betala flera tusen, för det här har ju typ kostat 3000 spänn för en video. Även om jag kommer att använda det igen så vill jag, så bara så ni vet, så jag vet det. Men det här är i alla fall Lip Glow Color Reviver Balm. Nu behöver jag först någonting. Jag tar den här lilla puffen för den kommer jag inte använda igen ändå. Jag bara torkar bort, jag har lite läppbalsam på mina läppar. Mest för att skydda dem. För att läppeksemen är kaos. Så här ser den alltså ut. Den är väldigt orange som ni ser. I am very aware. Jag tror dock inte att det är så jättemycket färg. Nej, det var det jag trodde. En varm huva. Kolla på uppe och nere läppen. Oj, vilken fantastiskt fin färg. Kolla. Kolla färgen. Alltså jag fattar att det kanske inte är världens match till det här. Lip Glow Color Reviver Balm. Den här var på första plats. Fantastiskt. Fantastiskt. Lip Glow is the first backstage balm that lastingly enhances lips and brings out their natural color. Alltså, besatt. Jag kan säga dock att den är ganska rosa ändå. Jag trodde att den skulle vara mer. Jag ska bara ta den lilla puffen igen som jag ändå inte kommer använda. Bara dra ner lite från kanterna. Damn girl! Nu har jag det orangea, lite turkosa, det rosa. Saknas bara det lila då. Och där är allting färdigt, alltså shit. Jag har två stycken saker som verkligen sticker, eller tre stycken saker som verkligen sticker ut. Det är ögonskuggspaletten, det är rouget ifrån Max Factor, alltså nu är dock min bas fruktansvärt fin, vill jag bara säga om de andra sakerna. Max Factor och läppbalsamet ifrån Dior, alltså jag vet, det är bara ett jävla läppbalsam liksom. Kostar 500 spänn typ, men alltså jävla vad fint. Men jag kan verkligen förstå varför folk har den här, du vet, som en everyday lip liksom. Jag inser att jag har smackat runt här den korta sekunden jag fixade luggen, men alltså jag känner mig så himla fin. Det här var en så rolig grej. Någonting som är liksom, jag tycker att allting är bra. Det är ingenting som är dåligt liksom, och det är ärligt talat, de här bestsellervideorna, jag tror inte att det är så mycket som kommer att vara dåligt. Men jag tycker att det är så himla fina saker. Alla grejer är länkade med reklamlänkar nedanför videon. Använd dem om ni handlar och stöttar mig och kanalen. Tack för att ni tittar på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen syns vi igen i min nästa video. Bye!